Hello and welcome back to my crafting channel. Today we are diving into a super fun sewing project. It's a half-circle skirt with a really clean finish. We are going to incorporate an invisible zipper that goes all the way up through the waistband, placed at a left side seam. This design features identical front and back pieces. What is really great about this skirt is that it's custom made to your body's measurement, meaning it will fit any size perfectly. So no matter your shape or size, you can make this skirt work for you. Whether you are new to sewing or just looking for a quick and satisfying project, this tutorial is for you. I want everybody to be able to make this skirt, and that's why I walk you through every step from taking your measurements to inserting that tricky looking but actually quite simple invisible zipper. For the first time on my channel, I will explain some parts in Swedish as well as in English. Most Swedes understand English, but I think certain sections will be easier to grasp with a little Swedish explanation here and there. You will also see some Swedish text overlays. But enough about this and let's get started. First things first, let's talk about the materials you need for this project. Fabric. You will need about 1.5 to 2 meters of a lightweight to medium weight woven fabric. Cotton, linen, rayon, or even lightweight denim would work beautifully. An invisible zipper. Make sure it's long enough. For a skirt, usually 20 to 30 centimeters is good, but it depends on your body. A matching thread, of course. Interfacing. A lightweight fusible interfacing for your waistband. This gives it structure. A sewing machine and all its basic accessories. An invisible zipper presser foot. This is a game changer for invisible zippers. Measuring tape, fabric scissors, pins, and an erasable fabric marker or chalk. An iron and an ironing board. Pattern paper, a large sheet of pattern paper or even some old wrapping paper for drawing your skirt pattern. All right, let's go to the measurements. The beauty of this skirt is that it's completely custom to your body. So let's take some essential measurements. Det bästa med den här kjolen är att den är helt anpassad efter din kropp. Så nu ska vi ta några viktiga mått. First, measure your own waist, exactly where you want the skirt to sit. Make sure that the tape measure is comfortable and not too tight. Nu ska vi mäta midjan exakt där vi vill att kjolen ska sitta. Och se då till att måttbandet inte är för stramt utan att det ändå är komfortabelt. Now we need to add something important. Wearing ease to your waist measurement. This makes the skirt comfortable to wear and ensures it's not too tight. I usually add 2 to 4 centimeters depending on how much ease I want. Nu ska vi lägga till rörelsevidd och det är jätteviktigt. För annars så blir kjolen väldigt obekväm att bära och kanske får du inte ens på dig den. Jag brukar lägga till ungefär 2 till 4 centimeter beroende på hur mycket rörelsevidd jag vill ha. I will exemplify this. If my waist measure is 100 centimeter and I add 3 centimeter for ease för rörelsevidd, then my waist measurement with ease becomes 103 centimeters. This is the measurement that we will use in our calculations. Next, decide on your desired skirt length. Measure from the waist down to where you want the hem to fall. Add about 2 to 3 centimeters for the allowance. Nu
så är det också dags att bestämma hur lång du vill att din kjol ska vara. Mät från midjan och ner dit du vill att kjolen ska stanna. Och du ska också lägga till 2-3 cm för follen av kjolen. Let's say my desired length is 50 centimeters plus 2 for the hem allowance. So that will make 52 centimeters in total. Now for the magic number, the waist radius. This is the core calculation for a half-circle skirt. Och nu följer den avgörande siffran, midjeradien. Denna utgör grundberäkningen för en halvcirkelkjol. Here is how it works. Since we have a front and a back piece, each piece will be a quarter circle. If you want to put 2 quarter circles together, you get a half circle. So the formula for the radius is still based on the half circle circumstance. Så här fungerar det. Vi har ett framstycke och ett bakstycke och båda två är en kvartscirkel. Om man sätter samman 2 kvartscirklar då får man en halvcirkel. Så därför är formulan för att beräkna radien baserad på halvcirkelns omkrets. This is how you will calculate your waist measurement plus ease divided with p or 3.14. Så här gör du beräkningen. Midjemåttet plus rörelsevidd delat med pi eller 3,14. Let's take a look at an example. If your waist measurement is 100 centimeters and you want to add 3 centimeters for ease, you will divide 103 centimeters by 3.14. That makes 32.8 centimeters. Låt oss titta på ett exempel. Om din midja är 100 cm och du vill ha 3 cm i rörelsevidd så dividerar du 103 cm med 3,14 och det blir ungefär 32,8 cm. Now it's time to create the pattern for the skirt. We will start from one corner of the pattern paper. This corner will be your starting point to measure out the waist radius. In our example, that's 32.8 centimeter. So make a mark, pivot your measuring tape from the corner and make several marks in an arc to create a smooth quarter circle. This is your waistline. Nu är det dags att göra mönstret för kjolen. Så vi lägger ut mönsterpappret slätt. Vi börjar från ett av hörnerna och detta hörne kommer att vara vår utgångspunkt för att mäta ut midjeradien. I vårt exempel så var ju den 32,8 cm. Så vi mäter 32,8 cm från hörnet och markerar ut små punkter med pennan, precis som jag gör på videon. Vi förbinder sedan punkterna till en kvartscirkel och detta blir midjelinjen. Now it's time to measure our hemline curve. To make a perfect curve, we need to measure from the corner. Let's say you want your skirt to be 50 centimeters and your hemline to be 3 centimeters. Since we are measuring from the corner and not from the waistline curve, we need to add our 53 centimeters to the measurement of the waistline. That will be 53 centimeters plus 32.8 centimeters. That makes 85.8 centimeters in total. Nu är det dags att mäta kurvan för follen i kjolens nederkant. För att skapa en perfekt kurva så behöver vi mäta från hörnet igen. Låt oss säga att du vill att din kjol ska vara 50 cm och att foldkanten ska vara 3 cm. Så blir det 53 cm. Eftersom vi mäter från hörnet och inte från midjekurvan så behöver vi addera våra 53 cm med måttet för midjekurvan. I det här exemplet blir det alltså 53 cm plus 32,8 cm som är 85,8 cm.
Jag mäter alltså ut 85,8 cm från hörnet när jag ritar ut kurvan för follen. Now I measure and add a 1.5 cm seam allowance for the waist. Nu mäter jag ut och adderar en 1,5 cm sömsmån för midjan. Carefully cut out this quarter circle pattern piece from your paper. This is your skirt panel pattern piece. You will use this to cut 2 identical pieces from your fabric later, one for the front and one for the back. Next, for the waistband, you will need a rectangular piece. Use your waist measurement with ease again. That was 100 cm plus 3 cm, a total of 103 cm. With a 1.5 cm seam allowance on each side, that will make a piece that is 106 cm. That's the length of this piece. The height of your waistband should be your desired finished height plus 3 centimeters seam allowance. It will be 1.5 centimeter seam allowance on each side. So if you want your finished waistband to be 4 centimeters high, cut a piece that is 106 centimeter by 7 centimeter. Lay out your fabric in a single unfolded layer on your work surface. Place your pattern pieces on the top of the fabric. Make sure one of the straight edges of your pattern, the one that runs from the waist to the hem, aligns with the fabric selvage or straight cut edge to ensure a nice drape. Pin the pattern securely to the fabric. It is time to add a 1.5 cm seam allowance to the left and the right sides of the skirt panels. We don't need to add seam allowance to the waistline or the hem of the skirt panels as it's already included. The waistline pattern also includes a seam allowance. If you have a larger waist measurement, this quarter circle might be too big to fit on your fabric even when laid out flat. In that case, you might need to divide the pattern into 2 additional pieces, resulting in 4 smaller pieces that are sewn together. If so, don't forget to add seam allowance to each side seam of the panels. Carefully cut out your fabric pieces. You will now have 2 identical quarter circle shaped pieces. That will be your back and front panel. You will also have 2 pieces for the waistband. Remove the paper pattern. I usually put a pin on the wrong side of the fabric, so I know it's the wrong side. Sometimes it can be hard to tell. Before we start sewing, it's a good idea to zigzag all the raw edges of the skirt panels, except for the waistline and the waistband pieces. This will prevent the fabric from fraying during the sewing process. Now it's time to sew the right side seam. Place your skirt panels together, good side to good side. Pin along the right edge. Nu är det dags att sy ihop höger sidsöm, så lägg ihop fram- och bakstycket räta mot räta och nåla ihop sidsömmen som vi ska sy, alltså höger sidsöm. We will sew the seam all the way down, securing it with back stitching at the start and the end. Vi kommer att sy sömmen hela vägen ner, och både när vi startar att sy och när vi slutar att sy så kommer vi säkra sömmen med bakåtstygn. We press the seam open. Nu behöver vi pressa sömmen. We cut out interfacing for our inner waistband. Nu klipper vi ut mellanlägg till vår inre midjelinning. Iron the glossy side of the interfacing to the wrong side of your inner waistband. Vi stryker fast den glansiga sidan av mellanlägget på avsidan av vår inre midjelinning. Now let's set aside the inner waistband for a moment and focus on the outer waistband. Nu lämnar vi den inre midjelinningen för en stund och fokuserar istället på den yttre midjelinningen.
First, let's attach our outer waistband to the waistline of the skirt. Place the outer waistband, the one without the interfacing, right sides together with the top raw edge of the skirt. Pin it in place. Sew the seam with a 1,5 cm seam allowance. Nu ska vi nåla ihop den yttre midjelinningen, alltså den utan mellanlägg, med kjolens övre kant. Sen ska vi sy ihop dem med en sömsmån på 1,5 cm. Trim the seam allowance to about 5 mm. Klipp ner sömsmånen till ungefär 5 mm. Press the seam allowance up towards the waistband. Pressa sömsmånen upp mot midjelinningen. Here's what the waistband looks like after being pressed both from the wrong side and the right side. Så här ser midjelinningen ut när den är blivit pressad både från rätsidan och avigsidan. Now it's almost time for the invisible zipper. But first we fold in 1.5 cm towards the wrong side of both edges of what will become the left side seam. And then press. On both sides we will also measure 1.5 cm down from the top edge of the waistband. Mark that point with an erasable fabric marker. Nu är det snart dags för den osynliga dragkedjan. Men först ska vi vika in 1,5 cm mot avigsidan av båda sidor av det som ska bli vänster sidsöm och sen ska vi pressa. På båda sidorna ska vi också mäta 1,5 cm från linningens övre kant och där markerar vi med en tygpenna som går att sudda ut. I realized it was difficult to see a brown zipper on a brown skirt, so I made another skirt to demonstrate how to sew an invisible zipper. This skirt is green and has a white invisible zipper. Open the zipper and place it right sides together with the skirt's opening, aligning it with the folded in left edge. I will make sure the top zipper stop lands at the 1.5 cm mark from the waistband's top edge. I'll pin the zipper in place, being careful not to pin through both fabric layers, but only through the folded edge. Jag insåg att det är svårt att se en brun dragkedja på en brun kjol, så jag gjorde en till kjol för att kunna visa hur man syr i ett osynligt blixtlås. Den här kjolen är grön och har fått en osynlig dragkedja som är vit. Jag börjar med att öppna dragkedjan och placera den på öppningens invikta vänstra kant. Dragkedjan ska ligga räta mot räta med tyget. Jag ser till att dragkedjans övre stopp hamnar på markeringen 1,5 cm från linningens övre kant. Jag nålar fast dragkedjan, men jag är noga med att inte nåla igenom båda tyglagren, utan jag nålar bara igenom den vikta kanten. The zipper teeth elements should be placed edge to edge with the pressed seam line. Så det är alltså så att dragkedjans tänder ska placeras kant i kant med den pressade sömmen. We will attach the invisible presser foot to the machine. This foot has 2 grooves. You will use the right groove for the right side of the zipper and the left groove for the left side. The needle will sew right next to the coils, making them disappear. When you sew, make sure to gently uncurl the zipper teeth with your fingers as you feed the fabric under the foot. This is key to making it invisible. Den här dragkedjan har 2 spår. Du kommer att använda det högra spåret för dragkedjans högra sida och det vänstra spåret för den vänstra sidan. Och nålen kommer att sy alldeles intill dragkedjans spolar, vilket får dem att försvinna. Och när du syr, se till att försiktigt rulla ut dragkedjans tänder med fingrarna när du matar tyget under pressarfoten.
Och det här är liksom nyckeln till att se till att dragkedjan blir dold. Sew all the way down until you reach the zipper pull or the end of the zipper coils. Backstitch at the end. Sy hela vägen ner tills du når dragkedjans löpare eller slutet av dragkedjans spolar och fäst tråden i slutet. This is how it looks when the zipper is closed. Så här ser det ut när dragkedjan är stängd. Open the zipper again. Take the other half of your zipper and align it with the other side of your skirt's side seam. The key here is to make sure the top of the zipper aligns perfectly with the other side. Pin it in place, making sure everything is flat and even. Öppna dragkedjan igen. Ta nu den andra halvan av din dragkedja och linjera den med den andra sidan av kjolens sidsöm. Nyckeln här är att se till att toppen av dragkedjan linjerar perfekt med den andra sidan. Nåla fast dragkedjan och se till att allt ligger platt och jämnt. After pinning the zipper, I usually close and open it to make sure it's truly concealed. Efter att ha nålat fast dragkedjan så brukar jag stänga och öppna den för att se att dragkedjan verkligen kommer att bli dold. Now it's time to sew the right side of the zipper. You will sew it the same way you sewed the left. But this time use the right groove of your presser foot. Nu är det dags att sy fast dragkedjans högra sida. Du syr på samma sätt som du sydde den vänstra, men använder nu pressarfotens högra spår. Now it's time to return to our brown skirt. It has also got an invisible zipper. See how it looks. It's time to sew the remaining portion of the left side seam below the zipper. So let's pin the seam. So now, with your regular presser foot, sew the remaining portion of the left side seam. Start as close as you can to where the zipper stitching ended and sew down the hem. See how I am angling out the zipper so I don't sew over it. I am hand stitching the bottom part of the zipper to the seam allowance. Jag syr fast den nedre delen av dragkedjan för hand i sömsmånen. Now let's finish the waistband. I'll fold in 1 centimeter on the inner waistband and press it. This will be the bottom edge of the inner waistband. Jag viker in 1 centimeter på den inre linningen och pressar. Det här kommer bli den nedre kanten på den inre linningen. Pin the short ends of the inner waistband to the short ends of the outer waistband, making sure they align with the outer part of the zipper tape. Then pin together the top edges of the waistband, lining the top raw edges. Lägg den inre linningen räta mot räta med den yttre. Nåla först fast linningarnas kortsidor och se till att de ligger kant i kant med dragkedjans yttre tygdel. Nåla sedan fast linningarnas övre del. We will sew the short ends. Use your regular zipper presser foot to get really close to the zipper coils, but be careful not to sew on the zipper teeth themselves. Just sew the fabric portion of the waistband ends. Trim the corners at an angle to reduce bulk. Du ska sy fast linningen i den yttre kanten utanför dragkedjan och absolut inte på den, men försök ändå komma så nära dragkedjan som möjligt. This is how it looks when you have sewn together the ends of the inner and the outer waistbands. Så här ser det ut när du har sytt ihop de yttre kanterna av den inre midjelinjen och den yttre midjelinjen. Now it's time to change the presser foot. From now on, we will sew with our regular presser foot. Now, with the waistband end sewn, we will sew the top edges of the waistband. Sew this seam with a 1.5 cm seam allowance. Then, carefully turn the entire waistband right side out. Use a point turner or a blunt object to gently push out the corners. Give it a really good press with your iron. This is crucial for a crisp, professional finish.
because we placed the zipper 1.5 centimeters from the top raw edge and used a 1.5 centimeter seam allowance here, your zipper should now sit perfectly at the very top of your finished waistband when turned right side out. Now for the final step to secure the waistband, stitching in the ditch. This is a technique that completely hides your stitching line from the outside. On the right side of your skirt, find the seam line where your outer waistband meets the main skirt body. You are going to sew right in that ditch, essentially catching the inner waistband on the back side. Start at one end of the waistband and carefully stitch exactly in that seam line. On the inside, this stitch will catch the folded edge of your inner waistband, securing it neatly. Go all the way around the waistband. This creates a really clean, professional finish. Titta på rätsidan av din kjol. Hitta sömlinjen där din yttre linning möter kjolens huvuddel. Du ska sy precis i den sänkan, vilket i princip fångar den inre linningen på baksidan. Du börjar i ena ändan av linningen och syr försiktigt exakt i den sömlinjen. På insidan kommer denna söm att fånga upp den vikta kanten av din inre linning och fästa den snyggt. Sy hela vägen runt linningen och det här skapar en riktigt ren och professionell finish. We are almost done. The very last step is to hem your skirt. Fold up the bottom raw edge by your desired hem allowance and press firmly. Pin the hem in place all the way around. Now sew your hem using a straight stitch close to the folded edge. Give it a final press and you are good to go. Here it is, our finished skirt. I really hope that this tutorial made the process clear and achievable for you. And don't be afraid to try it at home because it's such a rewarding project. And if you like this video, please consider to like, share and subscribe because that would really mean a lot to me. And don't forget to hit that notification bell so you don't miss any upcoming content on my channel. Thanks for watching and for now, bye! Have fun sewing!